Att bara byta ut bensin och diesel är ju inte lätt, för vad ska vi annars köra på? Tänk om vi kunde låta naturen göra jobbet åt oss. Biogas är något fantastiskt och samtidigt väldigt naturligt. Alltså det är en energikälla som vi verkligen har och som produceras av biologiska processer, bakterier. Bensin och diesel och olja är ju fossilt och det betyder att vi tillför hela tiden ny koldioxid till atmosfären. Biogas innehåller ju koldioxid som ingår i det biologiska kretsloppet. Där tillför vi inget nytt. Jag heter Tom Birgersson. Jag har pluggat civilingenjör i kemisk biologi uppe i Linköping. Och här på gården och framförallt biogasen så ansvarar jag för driften och alla våra fortsatta expansioner sedan något år, två år tillbaks. Råvaran till hela processen är ju då gårdens gödsel plus ytterligare en gårdsgödsel. Så vi kör i dagsläget 100% gödsel. Gödsel i all ära, men visst går att använda annat biologiskt material för att göra biogas. Just nu befinner vi oss på Moskogen avfallsanläggning som är lite av hjärtat i KSRs verksamhet där vi har en betydande del av den avfallsbehandlingen som vi har inom KSRR. Den gröna påsen är ju KSRs insamlingssystem för matavfall där vi då vill att våra kunder och abonnenter lägger sitt matavfall i den här gröna påsen för att vi då sen i nästa steg ska kunna nyttiggöra matavfallet och kunna göra ett biogassubstrat som senare då blir biogas och näring till jordbruket. Men hur används egentligen biogasen idag? I Kalmar kommun och Mörbylånga kommun så är det 100% biogas i all kollektivtrafik. Så länge det vi människor producerar avfall, restprodukter, gödsel så kommer det alltid finnas någonting man kan göra biogas av. Vi tar en restprodukt, vi stoppar in det i rötkamrarna, vi får ut gas och löser samtidigt liksom samhällsproblem som finns. Och på köpet får vi drivmedel. Det är svårt att slå där.